måndag och ny vecka. Vi är på väg ut, det var lite bråttom. Jag, ja, som ni vet så har jag fortfarande ont i min tand. Eller den där icke-tanden. Så att jag ser här, om jag kollar. Ser ni? Att jag är ganska svullen hela här liksom. Så att jag har fått tid akut nu till tandläkaren så att vi ska dit. Birke med? Ja. Ja. Jag är inte så kall. Du är inte så kall? Nej, men jag tänker att du kanske ska ha på jackan på det här, i alla fall. Jag kan ha öppet. Ja, jackan kan du uppe, men dra på den i alla fall i varmarna då. Ja, nej, så vi ska åka till tandläkaren lite snabbt nu. Sen så tänkte jag, när jag ändå är ute och åker så kan jag lika gärna fixa lite andra saker. Jag skulle köpa några saker till förskolan. Jag skulle få ett papper påskrivet. Och ja, jag hade skrivit ut lite grejer också som jag ska lämna på förskolan. Så att vi kör väl en runda och lämnar av och handlar och fixar och donar. Helt enkelt. Då går vi. Ja, om vi hade haft en svart bil så hade vi gärna tagit den. Nu har vi en vit bil med en fet husvagn bakom. Vi kan ta bort husvagnen. Jag tror att vi får ta bort husvagnen. Hur gör man det då? Rulla. Fixar du det eller? Ja. Okej, okay, då väntar jag. Det är kallt. Behöver du hjälp? Ja. Okej. Okay. Sådär, det har gått typ 2 timmar kanske, sen pratade jag sist, nej 1,5. Jag har hunnit vara tandläkaren, som ni såg så började jag ta loss husvagnen. Jag har surit, jag var lite arg, jag pratade med Hampus en snabbis och vi var lite arg, eller jag var arg på han och han var sur på mig för att jag var arg och så, ja du vet. Men nu är det bra igen, vi har pratat om det. Men jäkla, får man säga så, husvagnen. Satt hårt fast så jag fick inte loss den. Så du tror jag, nej men nu måste jag ringa mamma typ. För så hon får skjutsa mig till tandläkaren. Sen kom jag på att sjukt också. Att hon jobbar ju. Så det kunde jag inte. Så fick jag ringa hennes gubbe. Som tur var på bilen. Så han fick komma och hjälpa mig att få loss husvagnen från bilen. Så jag kunde till tandläkaren. När man är stressad ska man inte prata med någon. Så är det va? Oh, gud vad guppigt det var. Ja. Men jag kom iväg och jag kom dit och hon kollade på min tand. Vi ska avvakta på fredag för att ska ta stygnen. Jag har fått lite andra värktabletter så att jag kan överleva fram till dess. Jag är liksom, ja. Hon tyckte ändå såg hyfsat ut. Men det kan vara så att benet liksom är blottat så därför gör det ont. Nu har jag varit på förskolan för jag skulle få påskrift några papper. Jag lämnade några andra papper. Och jag har fått mitt körkort som han passade med sig. Och ett bankomatkort så jag kan handla på apoteket. Och vi ska på dollar. Och vi skulle vara och lämna te på cigarraffären. Och vi ska vara på Ica. Och vi ska vara på bomiljö. Något mer. Kanske får nöja oss så idag. Det var så här fixar måndag. Och hemma skulle jag behöva vara samtidigt. Och göra permar med bokföringen. Jag skulle behöva tvätta. Jag skulle behöva betala fakturor. Skicka lite papper till kommunen skulle vi behöva göra också. Men det är inte så mycket så det hinner ju. Herregud, klockan är bara 12:30. Andas. Det är bara att beta av sakerna eftersom så ser vi om man hinner helt enkelt. Det kommer ju en dag imorgon också. Nu låter säkert jättemycket. Jag kör på en väg där de håller på att bygga. Cykelbana. Så de har skitat ner så hemskt. På körbanan med jord och grejer. Ja. Jag har i alla fall Birk med mig här. Han ville egentligen stanna på förskolan men jag tog med mig han därifrån. För han hade inga kläder för att vara där. Så att nu åker vi vidare till... Ska vi ta dollar först, Birk? Ja. Ja, dollar. Så där är vi tillbaka hemma igen. Vi har... Oj vad det blåst. Vi har lämnat grejer, vi har hämtat grejer, vi har handlat grejer, vi har fixat. Här sitter du. Har du hunnit knappt loss det nu? Får man det? Ja, nej så att vi har fixat med det vi skulle. Ska
kanske inte allt om jag ska vara helt ärlig, men så mycket som vi orkade. Det var en gedigen lista vi hade idag, så att vi tog det varkade nu och så får vi ta resten imorgon. Så får vi göra. Hittar du leksaker? Vi tar med oss dem in. Ja. Erika kommer hem med barnen från skola och förskola. Och även tog ut lite grejer i bilen som jag hade lämnat kvar så jag inte fick med mig det. Jag har faktiskt bytt, ni som följer med oss på Instagram, ni har ju sett att vi hade satt upp blommor och sånt utanför husvagnen. När vi öppnade den där så ska vi erkänna att det kanske inte var riktigt vad vi hade tänkt oss. Vi skulle ha en kruka med svart stativ och inte guld, men ja, så var det. Nu köpte vi faktiskt en svart. Jag var inne en gång till på IKEA för vi skulle ha en bänkskiva till tvättstugan. För den hade vi glömt. Vi skulle köpa en sak på IKEA och den glömde vi. Så att vi var inne och köpte den och då köpte vi faktiskt en kruka med ett svart stativ. Så jag tänkte att jag ska försöka mixtra ut den härifrån. Om det går bra. Vi ska se med en hand. Inte så himla enkelt. Svart stativ här på den där. Det var krukan. Jag tror att den kommer passa mycket bättre än den andra. Jag tänker mig att vi gör någon liten fulingen här eftersom den är ganska djup. Och jag tror inte vi ska sätta ner dem i jord utan vi sätter dem i krukorna. Så gör vi inte fuling så här. Det håller ju tag i alla fall för att få upp dem i själva krukan. Vi skulle egentligen haft lekakulor, men jag vet att vi har letat efter det i tidigare källan, men inte hittat. Så vi försöker lite snyggt där. Kanske inte enligt konstens alla regler, men då ska vi se om vi kan få i... Om det håller upp i alla fall det vi ska ha i. Sen var det den här. Jag vet att flera har påtalat att... Åh gud, ni kan inte ha en plastblomma som blandas med det där, men jo, det kan vi nog. IKEA hade faktiskt gjort likadant. De hade tagit jung och sån här och så hade de satt i en sån här också. Just för att murgröna kanske inte håller så jättelänge när man ställer ut dem. Så vi gör en liten fuling. Man får inte gå så nära och titta, allting behöver inte vara perfekt. Men det här blir mer perfekt än en död murgröna, tänker jag. Så att vi ska piffa med den där. Försöka ställa ifrån det lite grann så vi ser vad vi... Något sånt där, jag vet inte, det kanske är lite mörkt, ni kanske inte ser. Så där. Vad tror ni? Jag tycker det blir bra. Jag bestämmer för att det här varit bra. Men det jag tyckte det var bra att inte ha det där guldiga stativet, utan att ett svart gjorde så mycket, bra mycket bättre. Silver eller svart, och det var det svart för det som fanns. Perfekt, då kan jag få stå här en liten stund tills vi tar ut den. Vi kan ju ha den ute på bron tills vi ska iväg med husvagnen igen och så får vi konka runt på den här. Ni som hängt med ett tag vet att vi konkade runt på en Halloween-pumpa ett år. Vi hade ju odlat en egen pumpa hemma som vi konkade runt i Sverige på vad heter det? Sportlov, nej inte på sportlov, novemberlovet. Så att, ja. Blomma. Ja, det får bli årets konka runt på grej. Vi konkade ju runt på blomma även i somras. Som i och för sig dog då, men ja. Här borta, ni som är uppmärksam, ser att jag har en hög med grejer här. Jag har börjat klippa. Jag klippte Erik igår. Jag har klippt Birk idag. Så vi ska se om det är några fler som behöver klippas. Jag vet att Hampus kanske är på gång också. Nils skulle behöva klippas. Alexander också, men han är lite
lite mer anti-klippning. Så, nu ska vi ta och äta middag och sen ska jag faktiskt ta tag i tvättstugan. Jag tänker mig att vi kanske kan försöka bli, ska säga, 90% klar med den idag. Jag har konkat in den där, eller jag ska inte ta åt mig äran, jag har konkat ut den. Nu har Erik konkat in den igen, den där stora skapelsen som vi hade innan, vad heter det? Garderoben. Vi insåg att det inte varit något bra med den där, så nu ska vi ha garderoben där igen. Jag ska bara liksom tvätta av den. Det blir ganska smutsigt när alla springer in och ut och vi har inga knappar på den. Jag ska städa av den och fylla upp den igen med grejer. Men det är efter middagen. Middag först, sen fixa tvättstugan för att få ordning. Alltså hela bortre delen, sovrum, hall, tvättstuga där borta över, det är liksom kaos eftersom tvättstugan är sprängd i alla de rummen för att vi inte haft någon tvättstuga. Så att nu ska det få ordning på det. Idag, vi måste få ordning på det. Måste. Har du ett paket, Erik? Ja. Funderar som på det? Det gör jag. Vill du öppna? Lek ner. Ja. Det kan du få göra. Du kan få hålla till där bänken är lite avstädat. Här håller jag på med bokföringen. Så att, mm-hmm. Det står öppna här om du kollar där på sidan. Ja, men visst var det. Det är inte så himla dumt alltså. Smart gjort. Ja, det tycker jag. Lägg ner, de kan dem. De kan det där. Vad flinar du åt? Det är vinterjackor till Nils, Signe, Birk och Ture. Jag tog ju fram vinterjackorna och insåg att vi har två stycken vinterjackor. Varav en är lite begränsad till Birk. Så det var egentligen bara Ture som kunde ha sin jacka och då fick alla nya. Det är lite grann så jag jobbar. Så nu ska jag sälja de andra, tänker jag. Det vart typ, jag vet inte om jag ser färgen här kanske. Typ grönaktig. Jag gillar inte ens grönt. Men jag tyckte den här var fin. Light green heter den. Och typ... någon, ja, vad heter den här? Lila-aktig lilac, ja. Lite dova färger så. Jag tyckte de var fina faktiskt. Så var det ju bra rabatt, vet du, sådär. Då passade jag på. De frågade inte denna. Det är likadan modell som de hade förra året, men andra färger. Jag gillade dem. Och så är det 15 000 i vattenpelar, vilket är bra. Så att, då fick det bli såna igen. Och med bra rabatt så fick vi typ en jacka gratis. Det har varit mycket reklam här, men inte är någon reklam, utan jag har talat alldeles själv och jag tycker bara att de är väldigt bra. Så att ja, vi ska de blåa förra året. Blå och rosa hade de förra året, så nu har det grön och lila i år. Bra va? Perfekt. Har du fått Signe? Jag har fått en jacka. Jaha. En efter vintern. Vad sa du? En efter vintern. För vintern, ja. Ja. Men andra var liten. Ja. Men det är vuxit. Jag får testa den. Är den fin? Ja. Den är jätteskön. Kolla. Ja. Den är lite stor här. Får den riktigt stor så? Ja. Lite sådär tung. Den är ljuden. Nej, den är ljud. Jag testar. Sätta fast. Det är lite svårt. Det är svårt. Ja, den är jättelång. Ja. Man kan ju det där. Ja, men den är lite för stor. Kan du snurra runt? Färdbenen.
Då har det gått någon timme och... Vi maffar bullar. Vi maffar bullar. Vi har köket fullt med kanelbullegrejer här. Precis. Det är kanelbullens dag så att vi har licent och bakat bullar. Kolla vilken fin det där blev. Kanelbullekladdkaka. Och kanelbullesnittar. Ja. Jajamän. Vill man se det så finns ju livesändning sparad på matlagningskanalen. Ja. Mm. Det finns länk i beskrivningen till kanalen. Ja, ja, det är en ganska lång live vart det. Ja, vi håller på i typ 2 timmar. Ja, så det har någonting att titta på. Ja, bra för er. Ja, och ja, det vart inte så mycket mer gjort idag. Nej, än det. Klockan är liksom efter 9 och nu bara, okej, okay, vi börjar städa undan. Sätta oss i soffan. Du kylda. Mm. Ladda för imorgon helt enkelt. Ja. Men ja, vi fick bullar i till slut. Det var ju skönt. Det var ju bra. Så vi säger godnatt. Ja, vi gör det. Syns imorgon. Tack och godnatt. Ses imorgon. Då var det tisdag eftermiddag slash kväll och har vi ens filmat idag? Nej. Nej, vi har inte filmat idag. Okej, det var så. Jag har i alla fall inte filmat vad jag vet. Jag tror ingen annan har gjort det heller. Det måste vara. Det var lite mycket idag. Har ni hört det förut någon gång eller? Det måste vara första gången vi säger det. Eller hur? Du har aldrig sett att det var lite mycket idag. Ja, Birk. Vad är det? Nej, men vad ska du ha? En glass? Ja. Ja, då går du ta en glass. Nu har vi gett upp allt. Jag börjar uppe. Ja, men gå och ta en glass på dig. Tack så mycket. Fanns den nere? Nej, men glassen är i frysen. I köket. Nere. Ja, där nere. Ja. Så, gå och ta en glass. Jag tror att Isabelle kommer ner. Vi har gett upp allt vad vi orkar. Alltså det här, vi äter inte glass på en tisdag. Jo, vi äter hur många ni vill. Och det blir oss. Ja, men idag är det så. Om det var lite mycket förut så var det lite mer nu då, ska man säga så. Det här kanske känns som den värsta dagen, tror jag. Ja, men alltså just idag, alltså, ja, jag har nästan ett tryck över bröstet. Nej, men vi börjar liksom bara, vi har hållit upp sonen bredvid sängen. Ja, så alltså, jag vet för tusan, det här är inte bra. Och varför blev det så här just idag? Nej, men vi har ju varit på förskolan och jobbat. Det var ganska mycket barn idag och vi har varit där alla tre för att det fattades personal, så att Linda har också varit där. Och idag var det en väldigt speciell dag då jag var först hem. Jag har aldrig varit först hem i hela mitt liv, tror jag. Inte sen jag öppnade förskolan i alla fall. Nej, det har jag aldrig varit. Jag bara, hur gör man nu när man kommer hem då? Hur funkar det här? Alltså jag åkte från förskolan strax efter 3 för att skjutsa hem några barn, hämta Nils och Signe på fritids. Och jag var hemma 15:45 kanske, något sånt där. Då var jag först hem, alltså det är här. Vad är det du då? Jag gick och satte igång 2 tvättmaskiner, för det vet ju hur man gör. Ungefär du vet så. Inte hur du gör. Ja, det brukar hända under dagarna. Så det, tvättmaskinerna brukar snurra, jag går och gör det. Sen plockar jag ur diskmaskinerna och så är lite sådana grejer. Och lagade middag och så då. Sen kom Linda hem 16:45 och du kom hem 16:45. Ja, så att så var det. Sen har vi ätit middag och vi skulle strukturera upp den här veckan. När vi skulle strukturera upp den här veckan, då ringde ett samtal till Linda som hon har suttit i ganska länge. Men det var ett bra samtal, för det var efterlängtat på något vis. Det var den, ska vi säga, den som ska förskolan, det är den som ska ta rektorsrollen där, ja. Som ringde, och det var ju väldigt skönt att få liksom veta vem det är och att det finns någon att det finns ett namn ens på, ja, och att man kan boka in möte för överlämning och så vidare, så att man, det finns någon som tar över det här så, och som vi kan prata med. Ja, men ett namn här, ja. Så kändes så himla bra, för det var lite svävande. Precis. Nej, men så då tog du det samtalet och så har vi inte strukturerat upp prioriteringen. Nej, som vi skulle göra. Nej, det var fattat. Det skulle vara något vettigt. Och... Ja, då ringde det. Ja. Men det var ju ett vettigt samtal. Ja, det var det. Absolut. Ja, nej, så att, och du utlovade igår att ja, men imorgon ska vi färdigställa tvättstugan så stort. Så bara, den har inte ens jag nämnt på i min prioriteringsordning nu. Nej. Den finns inte.
Nej, jag vet. Nej, nu är prioriteringen i tvättstugan. Nu är prioriteringen överleva. Tvättstugan är full med tvätt och den behöver tvättas och vikas och tas undan och så. Det är därför vi är tre på den. Ja, jag klarar inte ens av sig själv. Nej. Så nu måste vi köra det och sen har vi har en massa administrativt jobb som behöver göras. Det ska faktureras, det ska bokföras, det ska fixas med det. Vi började med listan. Förskolan tar otroligt mycket tid och energi nu. Därför att vi behöver rensa ut, flytta om. När kommunen tar över nu så kommer de inte ta över lokalerna som de är. Nej. Nej, tyvärr. Oj, Linda, nu tippar grejen här. Det är en avdelning som kommer behöva stänga. Och den behöver vi rensa ur och återställa liksom till okej skick. Jag och en anställd började idag. Ja. Vi bara, nej, nu jäklar, nu gör vi det här. Så bara ner båda två, fyllde hissen upp med grejer, ja, ut med bord, in med stolar. Ja. Ja, så det, men sen kommer det behövas spacklas och målas och grejas där. Sen har vi ju lekhallen som de heller inte ska ta över. Ja, där har vi ju massa stora grejer. Liksom. Det är rutschkana, det är cyklar och det är stora madrasser och det är allt sådana. Ja, de har glömt hållt. Som vi kanske behöver sälja helt enkelt. Ja. Alltså allting får inte plats där uppe, så är det ju. Nej, och det här kommer kräva både tid och energi så att, ja, och dessutom då när man behöver jobba i barngrupp och kök och så vidare så är det lite tufft att hinna med faktiskt. Så är det. Nej, så att, ja, gud, det blir mycket prat här nu, men ni fattar, alltså ni är med på det här att det är lite mycket nu. Ja. Det är lite mycket. Igen. Ja. Så, vad mer? Ja, vi räknar lite ner nu till 1 november. Ja. Idag vi ska andas. Ja, det är det faktiskt. Att 1 november, då ska kommunen ta över. Nu är det är preliminärt, säger de. Vi säger att det är fast. Ja, jag tänker mig att vi säger att det är fast. Ja. De måste lösa det nu. Ja, nu. Vi kan inte gå och vänta heller. Utan vi vill ju göra något fint avslut. Kanske säga hej då till föräldrar och barn och sånt där. Och ja, men alltså inte att man bara säga hej då på fredag. Nej, utan vi vill kunna planera kanske en grillning en eftermiddag eller något sånt där. Ja. Med dem och ja, så. Det känns som att man måste åka dit på kvällar. Ja, alltså nu vill jag inte det innerlängsta. Nej, och det är till imorgon kväll alltså. Ja, jag vet. Det är in i det längsta. Ja, jag vet. Åka dit nu och börja måla. Ja, men nästan så. Alltså, jag tänker så här att vi behöver be om hjälp. Också. Vi kanske inte kan allt själv utan att bränna ut oss nu. Problemet är att vi tänker ju inte på hjälp utan vi tänker ju hur ska vi göra det. Vi kablar upp ärmarna lite till tänker vi. Mm. Nej, så jag tänker vi behöver be om hjälp och då får vi se vilka vi ska be om. Men vi kommer inte palla det själv. Liksom. Nej. Vi har några anställda som faktiskt idag jag blir nästan lite rörd när de kommer och säger det. Liksom, att men vi måste göra det här tillsammans. Vi har ju någon innestående tid som du berättar för dig. Och de två av dem sa till mig också att ja, det här är ju värst för er. Och det är ju en fin insikt på något sätt tycker jag. Att det är ju på något sätt att vi ska hålla allting uppe samtidigt som det här är något som vi ska avsluta och så är det våran bebis som vi ska liksom överlämna. Så att, ja, det är klart att det visar ändå att jag har ändå tänkt på att det ska hjälpa till. Att för själv tänker man ju bara att det här är vi som ska göra Vi det här får ju och de ta jobbar ju som vanligt. Ja. Liksom. I vårat huvud så tänker man ju bara vi ska göra. Ja, precis. Så att, men jag hade en anställd idag som hjälpte mig och vi började tömma avdelningen där nere. Och jag tycker vi fick upp ganska mycket. Ja. Det är bra, jag har inte sett det för jag var inte där. Nej, du åkte när vi började röra. Jag drar. Men det får du se när du öppnar imorgon. Ja, nej. Det känns som att det blir kaos imorgon, vet du. Nej, det är fint. Ja, det är fint. Det står bara ett bord mitt i dörren. Ja, exakt. Jag förstod att det var någon hake med det hela. Ja, Linda, en Linda-grej. Nej, men vet du hur tungt det var, eller? Nej. Nej. Alltså, hur kan man göra ett bord så tungt? Nej, det är inga problem tydligen. Nej. Det var 3 personer bärare och det var knappt jag orkade. Du bara, tar den här sidan och tar vi andra tack för ändå. Ja, men alltså, ja. Men det ska ut därifrån så att det är på väg ut.
Men annars ser det bra ut. Ja, men det är bra. Härligt hörni. Ja, vi fortsätter väl här en stund i tvättstugan och grejer på och sen vet jag. Alltså, det är så mycket. Men jag vet inte vad vi ska göra med det idag. Vi måste göra vissa saker med datorn, men jag tänker att vi ska göra sånt på benen först, tänkte jag säga, innan vi kan sätta oss. Ja, okej. Vi springer runt några varv först och fixar innan vi sätter oss och jobbar. Vi har gjort vart jag ryck i tvättstugan. Det kanske inte är helt klart, men det får vara klart för idag. Det går att gå på golvet. Det går att byta en blöja på skötbordet. Det går att vika tvätt på bänken. Det går inte att ställa blommor i fönstret för att vi inte målat fönsterbrädorna än. Och som ni ser så har vi heller inte bytt skivan. Vi köpte ju en skiva i Ullared, tänkte jag säga. Jag har inte varit i Ullared. Önsketänk. Det där var önsketänk. Ja, var du här också? Ja, jag är inte här borta. Ja, vi köpte faktiskt en ny skiva på Ikea. Så den ska ju hit. För det fattas ju den lilla snutten där borta. Så den ska ju på. Men den måste vet du det? Sågas. Ja. Så att det är kvar. Ja. Precis. Men... Och tvätten hänger på tork, så den kan vi inte göra så himla mycket åt. Den måste väl få torka då. Måste? Nej, ta ner den. Nu tar ja, vi kan inte ha tvätt i tvättstugan som hänger på tork. Det är inte... Nej, men sen så, det kommer mer tvätt också. Jag var uppe över den här. Åh nej. Smart, han blir smart. Bara rafsås med det jag fick. Ibland är du ganska osmart. Ja, jag vet. Rafsås med det jag fick med mig farten. Och så bara, du Elliot, tvätten här uppe. Så att nu kommer han med tvätt. Oj, gud så bra. Ja, men vi får anse oss klar här. Ja, men dag. Vet du vart mattan är? Hur ser den ens ut? Den är svart och den är vit. Ja, den är här. Nej, den är inte. Den är inte där. Nej, det vet jag inte. Nej, jag vet inte vart den har tagit vägen. Nej. Nej. Då ska vi efter den. Jag slängde den mattan, men den är blå och vit. Jag hoppas inte. Det här är ju en sån här... Men det var ju den jag visade för dig. Ja, nej, men det var ju en sån här billig trasmatta. Det här är ju en dyr plastmatta. Ja, gud. Ja, men det är det. Vart är den då? Nej, jag vet inte. Vart är den tagit iväg? Den har alltid varit här liksom. Tänkte bara skulle liksom piffa med den lite grann. Det kan du glömma. Ja, men jag vet inte. Ja. Vi får väl se. Min svart är ganska bra här inne ändå. Alltså om vi nu bortser från att det hänger en sladd rakt över till exempel. Det ska spikas upp. Ja, det ska upp lister där. Det ska upp lister. Eller nerlister där kanske man säger. Målas där. Och bytas där. Nu var det mycket saker. Men gud, nu var det inte klart. Jag tyckte vi var klara. Ja. Men det där var inte idag. Nu kommer vi fram i tvättstugan. Vi kan använda den. Det var dagens... Viktigaste dag. Ja. Att kunna använda tvättstugan. Check på den. Klart. Bra. Nu går vi vidare i livet. Ja, och vad var det? Kontoret. Ja. Du får grina om du vill. Det är okej. Vill du ha papper? Ja, men titta vilken ordning. Vilken ordning. Nej, han måste grina i tvättstugan. Finns det nära till hands? Ja, då vet jag vart papper är. Men kolla vad fint. Papper. Blöjor. Tvättservetter. Och det är till och med tomt där nere. Och den här då? Vad ska det vara där? Nej, men jag vet inte. Du måste hitta den lite snabbt, tänker jag. Tryck ner någonting. Nej, vi behöver inte trycka dit. Nej, det kommer läsa sig alldeles själv. Det kommer det göra när man kommer på något. Ja. Skönt att då finns möjligheter. Precis, och organisera upp det direkt. Nu ska vi bara se till så att de här barnen här nere. Isabel, hon har sin back här, men den är hyfsat full. Så fail på den. Moa har ganska lite kläder, men ingen back. Fail på den. Alexander, lite mer kläder, ingen back. Fail. Elliot, ingen back. Väldigt mycket kläder. Fail. Så att, jag vet inte om alla fyra kanske ska få lite bakläxa på just ta upp sin tvätt. Det här med att ta tvätten. Jag har meddelat Elliot. Jag är lite meddelad. Då ska vi skicka ut till familjegruppen att resten av barnen hämtar sin tvätt och tar ner sin back. Ja. Bra. Mm.
Nej, men det här har varit bra. Det har varit bra. Jag känner mig nöjd med att få tillbaka garderoben faktiskt för att slippa se det där. Mm. Mindre nöjd med att jag fortfarande måste ha kvar hängande tvätt här, men ja. Ja, men vi har ju levt med det i många år nu, så att vi kanske ska göra det. En par månader till. Ja, fram till jul liksom så. Ja. Bra, då går vi vidare från tvättstugan och in i resten av... Ja. Häng med! Då säger jag god morgon i diset. Det är onsdag och klockan är strax efter 6. Jag är i Ulriksfors vid förskolan. Det är mycket snack om förskolan, att den tar mycket tid just nu. För att vi ska ju överlåta den till kommunen. Och vi behöver fixa och rensa. Och nu har jag tagit med mig släpvagnen hit idag. För att vi ska försöka att få ut lite grejer som inte ska vara kvar. Det hade ju inte behövt vara så här om kommunen hade tagit över rakt av. Men nu gör de inte det, det har vi sagt. Utan nu behöver vi rensa ut två ganska stora lokaler. Och det är ju det ena, det är ju en hel avdelning som ska bort, som började rensas igår. Det andra är en stor lekhall typ. Där vi har haft lite yvigare lek för oss. Och vad? Jo, nej, jag tänkte ni ska få se... kometen då, som är den lokal som vi har haft som småbarnsavdelning. Så att vi går in där. Nu ska få se, det är lite trixigt att filma på en förskola med tanke på GDPR och så. Men vi ska se, jag tror att det är ganska lugnt där. Vi ska se. Nu är det borttaget en massa saker, men den här, nu kommer man in på den här avdelningen, så direkt till höger finns två toaletter, personalskåp, hissen som går upp till plan 2 där vi har resten av förskolan, en reflektionsvägg där de sätter upp saker som man jobbar med just nu. Här har det varit lekkök, det har varit matt för att bygga tågbana. Det har varit, men här har man bytt ut lite grann eftersom vad som har passat. En vägg som några av våra anställda som håller på att måla. Det här kommer vi tyvärr behöva måla över nu. Eftersom hyresvärden inte vill ha kvar det när lokalen inte ska användas till förskola längre. Här har det stått bord för... en hel avdelning att äta då, så att det har varit, vi har haft ett maxantal på 15 barn på den här avdelningen, det har aldrig varit så många, det var 11 till 14 barn och pedagoger. Så. Arbetsbord för att kunna lera bland annat, måla och så vidare, vad man håller på med. Matta, här har det varit lite olika grejer också som de har jobbat med, det mesta borttaget. Det är byggt en vägg här för att kunna dela av rummet i fler rum. Så det här har använts som bygg. Och då har vi använt... Det ligger kvar lite pusselmattor där. Såna här klossar. Det är byggt som med andra klossar och annat material och trä och allt möjligt. Mitt på golvet har det stått grejer också här för att få till mötesplatser för barnen, saker att stanna upp vid och jobba med, hyllor för material, böcker, allt möjligt så. Ska vi se, samlingsrum här, eller vad man ska kalla det för, det är ja, används ofta för samlingar av olika slag. Fruktstunder, undersökande, sångsamling, vad man nu har haft. Till vänster, det här är ett rum som aldrig har blivit som jag har önskat egentligen. Men det är så där ibland att det blir inte som man har tänkt sig. Så att, ja, det är inget konstigt med det. Numera är mer eller mindre ett förråd har använts som... Och det står
en del av så det gamla leksköket som var det här och så. Men det här rummet, det har jag, tanken var att det ska användas som ett vattenrum typ. För att det är ett gammalt omklädningsrum. Och vi har möbler som är vattentåliga och så. Så man kan måla med de yngsta barnen och bada med dem och så vidare. Det har jag använt lite grann till det, men inte så mycket. Här är ett skötrum då, som också var ett omklädningsrum tidigare. Så att, det är väldigt bra praktiskt att det är ett gammalt omklädningsrum, för det finns ju dusch, handfat och så. Lätt att duscha av barn när det har gått lite illa, så att säga. Ja, det är den lokal som håller på att rensas ut här just nu. Det finns ju en lokal till, den är inte, jag kom inte åt den just alltså innan klockan 8, så jag kan inte visa den i den här videon. Men det kan vi ta nästa kanske då. Som tur är så mycket bortplockat redan här. Men det behöver också rensas bort alla möbler. Det ska målas, vi måste spackla och så vidare. Och, ja, det är lite jobb det här. Men det ska väl gå, det också. Vi ska gå upp på övervåningen och se, för de hade ju visst ändrat om lite grann, eller de har ju burit upp och burit bort en del saker igår efter jag åkte. Stolar som är över som ska säljas, bord som ska bytas ut där uppe tror jag. Nu ska vi se. Ja, det ska bort, ja. Och här inne då. Här är det börjat på att fixa till småbarnsavdelningen istället. För att de ska kunna äta. Uppe då, för det här har vi använt som, alltså här uppe har vi haft den äldsta barngruppen har ju suttit här, så det har varit ett bord till dem där. Och mellan barnen har ju suttit i den här delen. Ja, det blir lite omändringar. Det finns förresten en house tour på den här förskolan. Om ni vill se mer utav den så kan ni göra det. Jag tänker inte gå runt och visa något mer här nu. Jag behöver tända upp, fixa ordning. Det kommer snart barn. Och det här är ganska vemodigt, det ska ni veta, alltså det här med att avveckla, och nu ska jag ställa från mig väskan, att avveckla en verksamhet som man ändå byggt upp från grunden, men det ska bli bra, eller det kommer bli bra. Men nu tar vi och tackar för den här gången, kul att ni kollar på den här videon, kom ihåg att tumma upp den, prenumerera på kanalen och så ses vi på fredag igen om inte annat. Ha det så bra! Hej då!